komen we zo nu. Romar. Hjälp honom där nu. Var beredd, Kevin. Se det, Kevin. Driven. Bra iskast. Bra pass. Thank you.
Bomar. Kom igen, motion game. Passa runt, passa runt. Håll igång. Få dem. Härligt. Bra, bra Alex. Jo, bra Alex. Ta bollen. Bra Kevin, upp till bollen. Passa till box. Bra. Hej! Fy fan vad fult. Sluta med det. Ja, det är inget kul liksom när man får en sån här knuff i ryggen. Han snubblar. Ja, hej du. Vad är världens knuff i ryggen? Såg du inte det? Jag ska låna mina glasögon. Är din son kanske? Bra retur! Jättebra. Vi kan vinna, så jag är glad.
Kom med och hjälp, kom med och hjälp! Kom igen Alex, bättre passningar Alex. Ja, bra skott. Hjälp honom, hjälp honom! Över, kom igen! Så. Kevin, gå djupt! Ta den! Alltså det där håller du bra bakom. Ja, något annat är fett fint i den här matchen.